Hej! Jag hade tänkt i det här typ första inlägget prata lite grann om en resa till Budapest som jag gjorde i juli, slutet av juli med min kompis Tommy. Och problemet i det här såklart, som ni förstår, är att hur säger man? Säger man Budapest eller Budapest? Säger man Budapest bakelse eller Budapest bakelse? Det är ju hopplöst. Jag har ju en tendens att säga fel på det mesta som man kan säga fel på. Där folk ofta säger rätt. Typ när folk säger box, säger jag box. Så att jag tycker att det är en takbox, inte en takbox och så vidare. Så att Budapest, Budapest, anyhow. Det ligger i Ungern. De har en jätteomständig växelkurs. Den är, just nu är den typ på 3 kronor eller något sånt där. Vilket gör att det är ju fruktansvärt svårt att räkna om, i alla fall för mig. Men i regel det är billigt i Ungern alltså. Och vi åkte dit, jag och Tommy åkte dit för att vi ville se ett format. För att vi ville se ett form. För att vi ville se ett Formel 1 live. Vi ville se ett Formel 1 lopp live. Ja, det går ju ett dag i Ungern såklart. Tack så mycket, om annars är det jobbigt att åka till Budapest för det. Jag tänkte snacka lite grann om det och hur det är i Budapest och så. Anyway, let's go. Vi åkte dit, det går ju svinfort. Det tar bara några timmar så står man på Ungerns flygplats och funderar på, ja, vad gör jag nu? Det märks ju att Budapest har blivit en stad byggd mycket kring turism. Nu har jag, alltså jag har inte suttit på Wikipedia och kollat all fakta om Budapest tillbaka till typ, jag vet inte, 1300-talet. Men det märks ju att det är väldigt upplagt med typ hur du bokar transfer från flygplatsen och samtidigt bokar du liksom tillbaka resan om du vill det. Liksom sådana små grejer. Jag vet inte, det kanske är åldern, men det är ganska skönt att inte behöva fundera på, jaha, hur tar vi oss till flygplatsen nu då? Efter typ man har varit i ett annat land i 3 dagar och funderat på typ, var ska vi äta, var ska vi gå, vad ska vi göra, vem är du? Då är det ganska skönt att bara veta att okej, våran shuttlebus kommer den tiden, det bara finnas där ute så skjutsar han oss. Jag börjar med Formel 1, för den är ändå så pass speciell på något sätt. Jag har aldrig varit på ett Formel 1 innan. Jag har följt Formel 1 mer och mer nu några år. Jag är väl inte så här inbiten fan som verkligen bara måste se varje minut, läsa varje ord och höra varje andetag som förarna gör. Men jag tycker att det är skitkul att följa. Det är ändå lite häftigt. Anledningen varför vi valde Ungern är för att det är ett billigt land och det är ett av de billiga loppen att åka till. Jag tror att våra biljetter kostade 1500 spänn och då satt vi ganska bra mellan ett antal kurvpartier och liksom en längre raksträcka, sittplats, och det fanns en stor skärm framför oss och det var jäkligt viktigt. För det man inte visste, i alla fall det inte jag visste innan jag åkte dit, var att ett, det skulle låtas otroligt mycket när man väl satt där. För Formel 1 har fått ganska mycket kritik under de senaste åren för att nu låter inte motorerna lika mycket och liksom det lät mera för, det var mera känsla för. Och kolla på klipp från förr, då lät det ju svin mycket mer. Sitter där, alltså det fanns ju inte en chans, man hörde ju ingenting. Så att man var ju liksom helt uppslukad av det där ljudet. Men när bilarna hade passerat, då visste man ju ingenting om man inte kikade på skärmen framför. Där man fick se F1s egna produktion då, så fick man se topp 12, så man visste vem som var i toppen och sådär. Men när bilarna körde förbi, då hörde man ingenting av den, så man visste inte vad som hände. Det var en väldigt surrealistisk känsla på något sätt, att man liksom gick från två olika verkligheter hela tiden. Det var väldigt märkligt. Det finns, nu vet jag inte vad den heter Stay Stadium Mate eller någonting att hyra när man är på banan. Då är det typ som en större smartphone eller någonting och så får man liksom ta del av produktionen medan man sitter där. Det är ungefär som att typ rycka upp telefonen och kika på Viaplay medan man sitter på loppet. På ett sätt så tycker jag att det känns dumt, för att är man där då ska man ju liksom vara med i det liksom. Man ska ju se bilarna, uppleva det och så. Men på ett annat sätt så fattar jag poängen, för att ja, vi hade ingen koll på någonting förutom att nu körde Vettel förbi, nu körde Kimi förbi och sen liksom topp 12 på skärmen. För att det spelas ut en speakerröst från den skärmen som då berättar vad som händer, vem som leder och så vidare. Men det är kanske 2 minuter, sen byter det och så blir det ungerska och sen blir det tyska och sen blir det engelska, ungerska, tyska och så vidare. Det var ju som bara en röra i huvudet i slutet. Jag fattar ändå någon som hyr en sån där för att kunna följa med i loppet, för att det enda man visste var ju vilket man vunnit. Man har ingen aning vad har hänt på banan i övrigt. Är det någon som har haft problem eller någon som ska gå in i depån och så vidare.
Själva racingbanan heter Hungaroring. Den ligger 2 mil från Budapest. Det är hur långt som helst att ta sig dit. Det finns så mycket taxibilar som bara väntar på att få köra en dit. Så jag tyckte det var billigt att åka dit. 2 mil kostar typ, kan det kosta 250 spänn eller sånt där? Det finns någon sån här public transport där man får ta typ en tunnelbana och sen promenera 40 minuter eller någonting. Då var det ganska nice att ta taxi. Och det märktes att det var det sättet man skulle transportera sig till och från banan. Både efter lördag och framförallt loppet på söndag var det ju en enorm taxikö. Alltså jag skämtar inte, den var enorm. Kan vi ha köat på söndagen? 40-50 minuter kanske. Och då var vi snabb, för då gick vi 10 minuter innan loppet var över. För vi visste, okej, det kommer inte hända någonting. Liksom, det blir ingen större dramatik och då är det lika bra att gå direkt. För det var ändå typ så här 70 eller 80 000 pers där och då vill man inte vara sist. Jag bara, ja men vi ses väl någon gång. Så att vi stod kanske 50 minuter och köade efter en taxi. Det var ändå smidigt att ta sig till och från banan. Själva F1-produktionen med, om man säger F1-staden eller vad man ska, alltså det tycker jag var skitbra. Jag hade inga förväntningar, jag visste inte vad som skulle hända, hur det skulle se ut. Det är lite slitet här och där, men det, alltså, och det är svårt att komma dit och liksom bara, nu ska allting vara perfekt. Sen var det ju ganska tråkigt på lördagen för det började spöregna. Vi hade våra paraplyer, vi satt där och försökte liksom vinkla dem för att vi inte skulle få allt för mycket regn på oss. Det regnade överallt ifrån, oavsett var man vände sig så regnade det. Det var helt sjukt. Nästa gång då kanske vi väljer någonting med tak. Det var inte så skönt att gå i typ en leråker sen med helt genomsura skor. För det är väl kanske den biten som var lite sämre. Hur man tog sig runt banan. För att även om liksom banan är upplagd på ett visst sätt och det finns sittplatser så kan du inte gå överallt. Utan du går liksom en ring utanför och nedför backar. Och det var ju liksom inte så här asfalterade gångar eller grus eller så. Utan många gånger var det ju bara gräs. Lite halvdrygt kan man väl säga. Men man får ta det bra med det dåliga. Skulle jag rekommendera någon att åka dit? Absolut, gör det. Alltså gör det på riktigt. Det var kung. Loppet var inte det bästa. Helt ärligt. Alltså det var efter en stund. Då började folk gå. Det hände inte så jäkla mycket. Men å andra sidan så är det ju så med alla hobbies. Man har bättre och sämre dagar. Man har bättre och sämre tillfällen liksom. Men det var riktigt kung. Och eftersom det ligger så nära stan så behöver man inte känna att man måste avlägga hela dagen från 7 till 22 eller någonting. Utan vi åkte dit. Kanske var, kom dit vid 10 och sen så stack vi igen vid 4 på lördagen eller något sånt där. Det var väl det, alltså det är svårt att säga något mer om en racinglopp utan att vara där. Bra tips är att ta med er ett paraply om det ska bli regn. Men bara insup stämningen liksom. För alltså det var riktigt roligt och det var kul att få uppleva. För det var en sån enorm produktion. Alltså jag vet, jag använder det ordet några gånger nu och vad menar jag med det. Men det är väl hela grejen liksom. Allt från att det kommer dit människor som är bäst i världen på det de gör. Och det kan ju låta fånigt vadå de kör på bil. Jo men det går 340 km i timmen. Och de gör det i 2 timmar i sträck. Från det till att de har riggat upp allting med var ska man köpa käk. En helikopter som surrar hela tiden. Och filmar allting och speakers och så vidare. Det vill jag förresten säga att det bästa med hela loppet, det var nog egentligen den ungerska speakern som höll igång publiken innan loppen. För att engelska var inte hans första språk. Och det var nog inte heller det andra språket. Så att jag och Tommy tittade på den ganska många gånger och bara, vad är det som händer? Han la verkligen bara ihop ord då att here come Mr. Good Driver in the World. Det var det bästa. Första dagen tänkte man, men vad är det här? Har ni inte något bättre? Andra dagen, men lite charmig där. Och tredje dagen, då var det som att ni får aldrig ta någon annan. Den här mannen måste värma publiken varje gång. Hur roligt som helst. Men stan då, Budapest. Det märks ju som sagt att den är väldigt inriktad på att man kan ta hand om mycket turister. Det är en stor stad, det finns mycket att göra där. De har 2 stora, man säger, spa-anläggningar. Och namnen på dem kan jag inte uttala överhuvudtaget. Det finns ingen anledning för mig att ens försöka. För att då märks det bara att jag har ingen koll på hur man sätter ihop namn ibland. Förra året var jag till Budapest, det var första gången jag var dit. Då var jag på spa-anläggningen som den börjar på S. Jag kan skriva i videon hur det stavas, får ni själv se hur hopplöst det är. Tacksamt nog är anläggningen bättre än namnet.
Den har funnits väldigt länge. Det är typ en massa värmekällor och sånt där, öppet året om. Det finns hur många bassänger, både utomhus och inomhus som helst. Spa-behandlingar, bastu, allt möjligt. Det kan jag verkligen rekommendera om man är dit över en weekend eller någonting och bara vill. Både skämma bort sig själv, men sen också prova någonting lite annorlunda. Det var ganska mycket folk. Det var män som satt och spelade schack i vattnet som mest skulle ha suttit där hela sitt liv. Om de någon gång börjar flaga så är det skulle bli en hälsorisk. Alltså de flagar upp. Så det kan jag verkligen rekommendera. Men stan i övrigt är ju jättetrevlig, jättemysig. Det finns allt från ungerska små butiker som man kan smita in på till Zara, H&M, Hugo Boss, bla bla bla. Så där gör man inga större klipp. För det är ju samma pris över hela Europa. Så det som är fördelen är att går du på en H&M i Ungern så hittar du ett annat utbud än vad du hittar i Sverige till exempel. Så det kan ju vara lite kul. Annars, det de verkligen har erbjudet är ju käk. De är ju duktiga på mat. Och vi var på en restaurang på fredagen efter att vi var ute i Ungarn som heter Babel Budapest. Jag kommer lägga in länk till dem och kartbilder på bloggen. Då kan ni kika på det. Det är om man säger en fine dining restaurang. De har inte någon Michelinstjärna än. De har tre olika sorters avsmakningsmenyer, varav en är helt vegansk. Och det är första gången jag har varit med om att en fine dining har en helt vegansk avsmakningsmeny. De kan göra veganska varianter på sina avsmakningsmenyer med andra. De utgår från det veganska. Så det var häftigt. Det var en riktigt bra stämning. Fint inrätt. Det är lite mindre så att det blir ganska gemytligt. Personalen var supertrevlig. Och jag vet inte, när jag går på en finare restaurang så vill jag ändå göra lite av en grej av det. Man klär upp sig lite grann och liksom, man visar den respekten för de som jobbar där. De vill leverera en jättebra upplevelse. Och jag vill göra det så bra som möjligt för dem att leverera det till mig. Så att vi valde varsin avsmakningsmeny. Vi valde inget vinpaket eller så, för det som brukar hända för mig då är att jag blir jättedragen och det blir aldrig något bra. Jag har skrivit lite mer på bloggen om maten, men den var kanonbra. Det var bara någon rätt som inte var bra. Och inte att den var dålig, men att den smakade ingenting. Och då känns det lite meningslöst. Så den kan jag verkligen rekommendera. En annan som jag verkligen kan rekommendera är ett ställe som heter Buddha Bar, som är både en restaurang och man väljer att gå in från andra sidan. Då är det ett hotell. Och det verkar vara som en hotellkedja. Jag skulle verkligen vilja testa att bo i något av Buddha Bars hotell, för de verkar bra. Och är de lika bra på boende som de är på mat, då vill jag mest troligt aldrig komma. Vi käkade, nu ska vi se, Tommy käkade sushi, jag äter dumplings och vi delade någon vattenpipa och sådär. Buddha Bar är också den sån här, dit vill jag igen, bara för att alltså det är så bra. Och så var vi på ett kattcafé och det har jag aldrig varit på. Det är helt nytt för mig. Det var ett café, två våningar, 13 katter. De hade stängt av en våning och så då stod det nästan som en vakt i dörren och bara okej, hur många är ni? Ja, två. Ja, men det går bra. För att de vill inte ha för mycket folk ratio mot katter, antar jag, så att de inte blir stressade eller någonting. Det vi fick till oss var, ni får inte mata dem, ni får inte lyfta dem. Övrigt så klappar de och liksom bara, ja men låt dem strosa på så kommer de att söka upp det mest troligt. Och det gjorde de, men de var ju supermysiga. De kom ju och liksom ville bli klappade och så här. Det märkligt att de var ju van människor. Det var supermysigt. Caféet i sig var ju kanske ingen så här bara wow. Det fanns ganska gravt utbud. De gjorde goda drinkar och det var sån mysig stämning. Alltså du kan sitta där varje dag bara för att man blev så glad och lugn. Alltså det var hur coolt som helst. Är ni i Budapest eller någon annanstans, kolla om det finns ett kattcafé och gå dit. För det är så värt. Vill man bara gå runt och shoppa lite så finns det såklart, som jag sa, shoppingstråk. In i stan finns en sån här liten paradgata med dyra märken. Det finns en galleria som heter West End där vi sprang igenom lite grann bara för att kolla läget. Ganska kul att gå in i gallerian och se typ hur man tänkt här. Jag vet inte, det kanske är en yrkesskada eller någonting. Jag gillar att gå in i butiker, jag gillar att gå in i gallerier, jag gillar att gå in i matbutiker. West End, det är inget fel på den, men den kanske har några år på nacken. Den skulle behöva lite kärlek snart. Kändes lite ofräsch här och där. Men annars så var det som vilken galleria som helst. Vad mer om Budapest? Alltså jag rekommenderar, åk dit. Jag skulle jättegärna vilja åka dit på vintern och se hur är Ungern vid jul. Men övrigt, åk dit. Alltså det är så värt det. Det är mycket värde för pengar. Det är mycket människor att träffa. Det är väldigt mycket mat att prova. Och det är väldigt mycket att se. Det är en stor stad.
jag vill passa på och tipsa om det är att stan är uppdelad. En del heter ju Buddha och en del heter ju Pest. Jag lär mig aldrig vilken som är vilken. Men jag skulle rekommendera att åk över bron, det är inte långt, upp i liksom slottsdelen. Där det finns väldigt mycket historia, det finns väldigt mycket att se. Men bland annat också en fantastisk utsikt över stan Budapest. När man ser riksdagshuset, det finns jättemånga bra restauranger där också. Men det verkar inte vara alla som vet om att det finns lite grann när man vill fika eller käka eller bara hänga. För det är jättefint. Det finns någon sorts hiss upp som jättemånga turister tar och man liksom får se stan medan man sakta klättrar upp. Men den är så pass kort och förhållandevis dyr så det är lika bra att bara gå de få trappstegen upp. Om det är någonting jag har missat så ställ gärna frågor, annars så ses vi i nästa klipp. Hej då!